Hej och välkomna till vardagsarabiska. Jag heter Ali Al-Abdallah, utbildare i vardagsarabiska och författare. Som ni ser här, vi ska lära oss massor av nya ord som handlar om frukt och lite grönsaker. Det första ordet, som ni ser, lök. Lök, en lök. Basale. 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 Lökar, basal. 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 Det finns ett roligt arabiskt ordspråk som säger ät lökar och glöm vad har hänt. Ät lökar och glöm vad har hänt. Kol basal och ensa li hasal. Kol basal och ensa li hasal. En banan, moze, moze. Jag älskar banan, mogen, särskilt mogen banan som ni ser här. Måze, måze, måze. En banan, bananer. Måz, bananer, måz. Måze, måz. Måze, måz. Portugal, portugal. Jag älskar min favoritfärg, lån. Färg, lån. Men den här portugal, limon, citron, limon, citron, limon, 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 gorka, khiara, gorka, khiara, blular, det blir khiar, blular, khiar, blular, khiar, ingorka, khiara, khiara. Ingorka, khiara, khiara. Äbla, tuffaha, äbla, tuffaha. Om vi pratar om många äblen, tuffah. Blular blir tuffah, tuffah, tuffah. Ett äbla, tuffaha. Ett äbla, tuffaha, tuffaha. Granat äbla, granat äbla, granat äbla, roman, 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 roman blåler, granat äbla, vi pratar om ja, ett singel ord, romana, romana, blåler, roman, roman. Ägg, bed. Bed, men den här heter bara ett ägg. Beda. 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 Och kan ni gissa vad betyder vit färg på arabiska? Abjad. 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 Så beda. Ursprungen, den här ordet. Ursprung av det här ordet kom från abjad, beda, ägg, ett ägg, ägg, vit, abjad, abjad. Så vad är färgen av det här ägget? Färgen, det är, ja, abjad, abjad. Den här portugal, portugala, som jag har sagt. Findrover, enab, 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 enab. Och den här svensk tomat, som jag älskar. Är det svensk tomat? Ja. I alla fall, i alla fall. Den här små, små tomater, bandora. Den heter bandora, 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 bandora. En gång till. Basale, basale, måze, måze, enab, enab, portugala, portugala.
Limon, limon, rumän, rumän, beda, beda, bendora, bendora, khiara, khiara, tuffaha, tuffaha. Tack så mycket och jag ser gärna fram emot era förslag. Hej då, ma'asalama. Jag skulle verkligen uppskatta om du gillar oss, kommentera gärna och självklart prenumerera i vår YouTube-kanal Vardagsarabiska.